morgon onsdag. Det vart ju två vloggar den här veckan. Och som jag sa i den senaste vloggen så är jag på väg till cellprovstagning. För er som inte har gjort det, ni måste göra det. Det är ju superviktigt. Jag har faktiskt opererat mig två gånger för cellförändringar. Så att det är superviktigt att kolla till så att allting ser bra ut och man inte får cellförändringar i livmodern. Efter det så ska jag möta Emily och Alice. Vi ska gå på promenad och sen ska vi luncha i Täby centrum. Bara mysig dag. Sen ska jag åka som vanligt till lägenheten för att kolla hur det ser ut. Och sen ikväll så är det babysim. Supermysigt. Nu kör vi. Baka. Nu ska jag göra en nyttig snickerskaka tänkte jag. För vi ska ha lite så här mamma brunch imorgon. Och då ska jag ta med det. Så det ska bli spännande. Jag har aldrig gjort det här receptet förut. Dadlar. Alltså jag älskar dadlar. Det är typ bästa sötningsmedlet också. Älsklingar. Gör så här råfot. Älsklingar. De blir sur när de inte kan ta sig framåt. Alltså de har börjat, de gillar liksom. De blir så frustrerade. Ja, det jag ska se om dadlar i alla fall. Mitt tips är att om man ska göra så här råfotbollar eller göra typ så här nyttiga kakor och sånt. För att det ska bli lättare att mixa dem så brukar jag liksom koka dem lite lätt. Då blir de mjuka och då blir det lättare att mixa till en massa. Nästa steg är att mixa salta jordnötter. Och jag tog lite cashewnötter också för det känns som att det kan bli gott. Nu har jag blandat dadlarna med salta jordnötter och cashewnötter och vaniljpulver. Supergott. Det här är första lagret. Nu ska det här in i frysen. Hur gick babysimmet? Bra tack. Va? Bra tack. Gick babysimmet bra tack? Ja. Vi är hemma från babysimmet nu. Det gick jättebra. Klockan 21.32. Ja, klockan är 21.30. Åh, gud. Tiden går så jävla fort. Jag kom på att jag glömde filma, fortsätta filma när jag höll på med den här nyttiga snickerskakan. Men så här ser den ut. Nu ska vi se. Så det är alltså två lager. Och sen en nyttig chokladgrej. Nu ska jag skära upp så ska vi provsmaka och sen ska jag ta med den på brunchen imorgon. Men nu måste jag sätta mig och redigera den vloggen som kom upp i torsdags. Som ni gör, kanske redan sett. Den måste jag sätta mig och redigera nu. God morgon. Klockan är typ 7:30. Och grupperna vaknar vid 6. Men nu sover de igen. Så nu tänkte jag att jag skulle bara sminka mig lite. Och sen ska jag iväg på mamma brunch. Men time to get some makeup on. And look fabulous. Så. Har jag fått lite smink på mig. Åh. Jag ska bara ta i mig en liten smoothie. Och sen chilla lite. Och vänta på att grabbarna ska vakna. Och sen åker vi. Vilka är det som har vaknat? Nej men... Hej, älsklingar! Älsklingar, tjena!
God morgon! Hej! Är det du som har pruppat eller? God kväll allihopa! Jag har inte filmat någonting idag. Jag är typ sämsta vloggaren ever, känner jag. Jaja, det var i alla fall supertrevligt på mammabrunchen. Den, oj gud vad glansig jag är i pannan. Och efter den så gick jag till lägenheten. Nu händer det inte så mycket, för nu väntar vi liksom på så här steg som andra ska göra tills vi kan fortsätta i lägenheten. Så det har ju liksom inte så här skett något radikalt som man ser, utan det är så här lister, dörrfoder börjar sättas upp och lite såna grejer som inte är jättekul att filma. Och sen ikväll har jag bara varit med grabbarna hemma, lekt och busat och fick hem en matleverans. Och jag testade att mata dem med, jag gjorde en ärtpuré för första gången. Och de älskade det, så det var superkul. Bara gröna ärtor som jag kokade, mixade och silade. Av. Därav varför min middag ser ut så här idag. Den ser ut så här. Det är alltså sallad, rödkål, turkisk yoghurt med lite sweet chili. Sen har vi det här. Det är liksom skalet av ärtorna som grabbarna åt. För jag tänkte att det kan ju jag äta. Halloumi, tomater och morötter. Så att det är dagens middag. Sen tänkte jag att jag skulle äta de här goda jordnötsrutorna som jag gjorde. Annars så händer inte alls mycket mer idag. Utan jag ska bara chilla framför tvn, vika tvätt, hänga upp tvätt. Ja, klockan är typ 8 nu ändå. Ja. Imorgon är det fredag. Superhärligt. Redan fredag. Hur gick det till? Alltså veckorna går så sjukt fort. Jag är ute på promenad. Det känns som att det är det enda jag är. På väg till lägenheten. Jag ska åka med lite lunch till Fredrik. Tänkte jag. Försöka umgås med honom så mycket som möjligt innan han åker. Han åker imorgon. Så att jag tänkte köpa med mig lite mat. Försöka kolla om restaurangen som är nära oss, om den har bra sushi. Jag har hört att pappa och de uppe i Norrland har fått så sjukt mycket snö. Alltså det var 6 decimeter någonting. Och nu snöar det här, så undrar om det är ovädret på väg hit. Fredrik ska ju åka tåg ner imorgon till Göteborg. Hoppas att det går. Eller hoppas inte, så kanske jag stannar hemma. Pappan! Ja? Och ni. Nu är vi i lägenheten. Och där höll nästan Lorentz på att trycka ut all min mat. Jag köpte lite vegetariska nudlar. Vi ligger och myser här medan andra brorsan sover där. Det här är tredje brorsan, kapten Gråskägg. Kan du fixa spons på så här? Schneider? Ja. Schneider. Samarbete, vill ni ha det? Så vi sitter bara här och myser. Och Fredrik har satt upp gardinstänger. En där. Och så ska han sätta upp i alla andra rum. Och sen ska vi nog ut på en lång promenad. Jag ska bara checka upp min lilla äggnudlar. Vegetariska. Vad tycker ni alla om vår väggfärg i sovrummet? Oh, det kommer bli så fint. Så kommer han ut i den här supermörka. Fredrik kommer att tända här snart. Men här är vår nya hallgarderob. Och alla svarta dörrar. Alltså jag älskar det. Ah, nu tända. Så jag har beställt lampor. Jättefina lampor från Jotex. Här är den nya hallgarderoben. Men fina va? Så tänkte jag att vi skulle, jag tycker det är så schysst med kontrasten i marmorgolvet. Så tänkte jag att vi sätter någon guldkrokar. Eller här eller där liksom. Och så har vi våra guldknoppar. Och så kommer det komma mässinglampor här också. Har jag beställt. Jag tror det är så nice kontrast liksom. Guld och det här mörka. Och sen tänkte jag att få upp någon fin hylla och fina posters. Det är ingen som syns i kameran.
För jag tänker att jag kommer inte filma någonting. Alltså jag kommer inte vara här imorgon. Kylfrysen kommer snart, det kan jag filma. Ja, ah, just det, kylfrysen kommer typ nu. Men sen så åker ju Fredrik imorgon, så jag kommer inte vara här någonting mer. Så bygget står lite stilla. Vi ska ju, här ska ju det byggas en platsbyggd bokhylla. Vi håller fortfarande på att fundera på hur vi ska göra den, så att den har inte liksom riktigt kommit till skott än. Älskling, nu kommer din kyl och frys! Kan du få måla upp dörren här? Ja. Det ser ut som att det är bara en som har kommit. Ändå... Hej! Ändå när vi beställde så var det slut på liksom en som egentligen vi ville ha. Alltså så de matchar varandra. Så vi beställde en helt annan för att vi skulle få den nu. Och nu verkar det ändå som att vi har fått en. Vill du ha marmor eller granit? Det får bli granit den här gången, tror jag. Jag är inne här med grabbarna och leker, så märker jag att... Look at this. Kenzo har alltså lagt sig i läggdelen. Nu har jag precis kommit hem från lägenheten. Och vad är klockan? Den är 5:30. Jag tänkte att jag skulle ge grabbarna mat vid typ 6. Och idag blir det sötpotatis-puré. Och jag tänkte om jag skulle blanda i lite majs och kokpulver. Och så efterrätt. Innan jag har börjat gjort egna fruktpuréer. Blåbär och äpple. Det blir deras fredagsmiddag. Och det passar perfekt, för att jag kommer också ta lite av den här kokta sötpotatisen till middag. Alltså ni anar inte hur mycket jag längtar tills jag flyttar nu. Alltså backarna här i Danderyd är vidriga. Alltså det är såna här backar. Och så med de här två kanske man har varit här också. Det är inte jättehärligt. Så jag längtar både dess till att det ska bli skönare för den sakens skull. Sen att vi har bottenplan, alltså det är så guldvärt att bara kunna köra rakt in med vagnen. Och sen så att bara inreda den lägenheten. Jag längtar så mycket. Idag var de i alla fall och mätte till bänkskivan också. Det blir en kraftig bänkskiva. Alltså, den, alltså för er som inte visste det så är sten jävligt dyrt. Men jag kan inte hantera fake marmor eller fake sten. Jag vill ha sten. I den här lägenheten blir det en granitskiva. I den här lägenheten har vi svart marmor. Jag älskar svart marmor. Det som är problemet med svart marmor är att den är så känslig. Alltså när man har två barn, då det blandas och diskas snabbflaskor, det är liksom sölas, så att alltså marmor, big no no. Granit, ja. Granit kan man ju ställa varmt på, man kan låta ett glas stå på den, det blir ingen märken, allting. Men jag ska i alla fall ha ett svart marmor vardagsrumsbord, tänkte jag. Så då får jag i alla fall ha det. Ja, jag ska koka deras mat. Det tycker jag är så intressant. Så hon gick och hämtade en elefant. Ja!
verkligen trött ut. Först måste jag ge dem lite vitaminer. Jag gör ju fortfarande sån här. Nifrex. Jag åt det till och med när jag var gravid. De äter det tills de blir 6 månader. 3 gånger, 3 droppar om dagen. Men det är för att de låg under 2,5 när de föddes. Eller det var ju bara Leo som låg under 2,5 egentligen. Men de sa att vi skulle ge båda. Så klart är det vitamin. Så avslutar man med lite smör. Oj, där. Oj, det var ganska mycket smör. Men ja, smör är gott för dem. Den här var svingod. Majs och sötpotatispuré. Men du ska få, älskling. Jag vet att du är hungrig. Nu ska vi se, grabbar. Vad tror vi om den här? Oj. Är det gott? Gott? Godkänt? Du, det här tror jag var en hit. Det här verkar ju verkligen vara en hit. Ja, det är sjukt gott. Recommend, recommend, grabbar. Sötpotatis och majspuré. Super, supergott. Är ni klar? Var det gott med blåbär och äpplar? Det är ganska sörligt här nu. Var det så gott? Vad var det så gott? Men du, ska vi ta och rengöra er lite? Sådär. Grabbarna ligger och sover och min mat är klar. Alltså det känns som att min mat ser ut så här varje kväll. Typ sallad, falafel, lite sötpotatis, majs. Gott. Så nu ska jag kolla på, vad är det? 5:08. Nu börjar Talang. Så jag kolla klart Bianca Ingrossos vlogg. Alltså jag fixar fan aldrig håret. Jag märker det. Jag är ändå frisör. Ja, ni får stå ut med det. Nu i alla fall ska jag redigera den här vloggen lite grann, tänkte jag. Och käka mina goda. Det är fortfarande de här jordnötsrutorna som är helt sockerfria. Och den här är också helt sockerfri och mjölfri och alltihopa. Men den har jag köpt. Så den är lite vackrare. Men de här är smaskig, smaskig, smaskig. Min Fredrik kommer hem. Han ska ju som sagt åka och jobba imorgon till Göteborg. Så att vi måste klippa honom. För han ser ut som en lur. Det är inte alla som har lyxen och har en frisör i sin familj. Fredrik har köpt en dammsugare. Den är så, förlåt, fruktansvärt. Vågar rycka den här? Den är så jävla ful. Det ser ut som ett rymdskepp. Som dammsugare. Det ser som Robocop. Alltså vad fan är det för något? Nej, jag vill inte dammsuga mig. Du får. Snyggt. Snyggt. Yes. Yes. Är du rädd? Ja. Snyggt. Snyggt. Redo för båtmässa eller? Ja. Oh, wow, vad blek vi är. God morgon lördag. Eller god morgon, det är klockan är typ 11 någonting. Och vi har haft en väldigt lugn och skön morgon. Och jag har äntligen fått städat. Som ni såg igår så öppnade vi vår nya dammsugare. Vi har inte haft någon dammsugare för den har vi liksom haft i andra lägenheten. När vi har hållit på att bygga där. Så jag har inte haft en dammsugare på typ 2 veckor. Och det var så fruktansvärt
äckligt. Så att jag har storstädat här nu på morgonen. Och grabbarna, vad har ni gjort? Bara mys eller? Leo tror jag är vaken här inne. Här är alltså Lorenz. Jag är typ vaken. Hallå! Är brorsan vaken? Kväll är det Mello, så vi ska Mello kväll. Så himla mysigt. Och just det, Fredrik har ju åkt nu. Han åkte i morse. Klockan 7. Jättetråkigt. Han kommer alltså inte hem förrän om 10 dagar. Vem är det som har kommit? Går det bra? Amanda! Oj. Har Amanda kommit? Mysigt! Ska du äta på sidan? Ja, jag vill gärna hålla i min tå också. Multi. Oj! Du. Oj! Vill jag fortsätta? Jaha. Hanna. Skål. Skål. Vad gör vi för någonting? Jag väntar på att massa ska bli kvar. Ja. Jag har gjort som vanligt falafel och sötpotatispommes. Det är standard. Ja, det är ju typ standard den här veckan också för jag har lagat det varje dag. Är det sant? Ja, nästan. Jag bara äter på Maxos. Har du ätit på det? Friden, eller på Skelegatan. Det är så jävla gott. För att man luktar skit när man har ätit det. Alltså man har varit där och ätit. Det är lök och os. Mm, fruktansvärt. Nej, så nu ska vi äta falafel och kolla på Mello. Så jag tror jag avslutar vloggen här. Och glöm inte att prenumerera och likea. Så ses vi nästa vecka.